Lektion 1. Att hitta lycka. Hej Anna, när du tänker på dina mål, vad vill du uppnå? Hej John. Jag funderar på vad som gör mig glad och hur man uppnår det. Det är ett bra tillvägagångssätt. Lycka är ett så viktigt mål. Absolut. Jag vill resa mer och uppleva olika kulturer. Att resa kan vara så berikande. Har du en specifik plats i åtanke? Jag skulle gärna besöka Japan. Kulturen och maten är fascinerande. Japan låter fantastiskt. Jag hör att körsbärsblommorna är vackra på våren. Ja. Jag vill se dem personligen. Hur är det med dig? Jag vill lära mig ett nytt språk. Det skulle vara en rolig utmaning. Det är ett fantastiskt mål. Vilket språk tänker du på? Jag funderar på spanska. Det är allmänt talat och användbart. Bra val. Dessutom öppnar det upp för många resemöjligheter. Exakt. Jag vill komma i kontakt med fler människor under mina resor. Lektion 2. Vargens löfte. Morgon Anna, jag läste en berättelse där han talade om löftet som vargen hade gett. Det låter spännande. Vad var löftet? Vargen lovade att skydda bin i utbyte mot mat. Intressant. Litade biborna på honom? Till en början var de skeptiska, men de kom till slut överens. Det är alltid riskabelt att lita på en varg. Vad hände sedan? Vargen höll sitt löfte, men biborna måste vara försiktiga. Jag förstår varför. Vad lovade de vargen i gengäld? De lovade att förse honom med får varje månad. Det är en knepig affär. Det låter som en klassisk berättelse om förtroende. Exakt. Det får dig att tänka på balansen mellan säkerhet och risk. Lektion 3. En vecka av äventyr. Hej Anna, jag planerar en resa för bara en vecka och vill se alla stora attraktioner. Det låter spännande. Vilka platser finns på din lista? Jag vill besöka det berömda museet, den botaniska trädgården och stadens djurpark. Bra val. Har du varit på någon av dem tidigare? Nej, det här blir min första gång. Jag ser verkligen fram emot det. Du kommer att älska museet. De har fantastiska utställningar. Jag har hört det. Hur är det med den botaniska trädgården? De är vackra, speciellt på våren när alla blommor blommar. Det låter härligt. Jag ska definitivt ta min kamera. Bra idé. Du vill fånga alla dessa färger. Exakt. Och jag är exalterad över djurparken. Några tips för det. Kom tidigt för att se djuren när de är som mest aktiva. Tack för tipset. Jag kan inte vänta på detta äventyr. Lektion 4. Färska frukter. Hej Anna, jag har precis fått några äpplen, bananer och apelsiner. Trevlig. Är de färska och mogna? Ja, de ser perfekta ut. Jag kan inte vänta med att äta dem.
Färsk frukt är bäst. Äter du mycket frukt? Absolut. Jag försöker ha minst 2 stycken om dagen. Det är en bra vana. Jag älskar smoothies med bananer och bär. Smoothies är jättegott. Jag brukar bara äta frukt. Att äta frukt är också bra. Vad är din favorit? Jag tror att äpplen är min favorit. De är krispiga och söta. Jag älskar apelsiner för deras saftighet. De är så uppfriskande. Apelsiner är bra för återfuktning. Gillar du att laga mat med frukt? Ja. Jag lägger ofta till frukt i sallader eller gör fruktsalsa. Det låter gott. Jag borde prova det med mina äpplen. Lektion 5. Hitta boende. God morgon, Anna. Har du börjat leta efter boende för resan? Inte än. Jag undersöker fortfarande alternativ. Har du några förslag? Jag hittade ett par trevliga hotell på nätet som är prisvärda. Det är till hjälp. Är de nära attraktionerna? Ja, båda ligger inom gångavstånd från stora platser. Perfekt. Jag skulle gärna bo någonstans bekvämt. Det finns också några bra vandrarhem om du föredrar en social atmosfär. Vandrarhem kan vara kul. Jag gillar att träffa nya människor när jag reser. Exakt. Dessutom har de ofta köksfaciliteter för matlagning. Det är ett plus. Det sparar pengar på måltider. Har du kollat recensioner? Ja, recensioner är viktiga. De hjälper till att göra rätt val. Lektion 6. Kraften i det fria ordet. Morgon, Anna. Jag tänkte precis på hur det fria ordet är livet självt. Det är ett djupt uttalande. Vad fick dig att tänka på det? Jag hörde ett tal som betonade vikten av att uttrycka idéer öppet. Det är så sant. Det fria ordet låter oss dela våra tankar och få kontakt med andra. Exakt. Det är avgörande för ett sunt samhälle. Utan det tappar vi våra röster. Jag håller med. Det är otroligt hur stor inverkan våra ord kan ha på förändring. Definitivt. Hela bollspelet förändras när människor känner sig bemyndigade om att tala. Ja. Vad var huvudpunkten i talet du hörde? Talaren sa att tysta röster bara leder till okunnighet och rädsla. Det är ett kraftfullt budskap. Det är viktigt att uppmuntra dialog, inte stänga av den. Absolut. Det är slutet på mitt tal för idag. Vad tycker du? Lektion 7. Konsten att försvara. Hej Anna, jag har funderat på hur försvarsadvokater ofta behöver få sympati för sina klienter. Det är en intressant poäng. Hur brukar de göra det? De använder ofta känslomässiga vädjanden för att få kontakt med juryn. Det är vettigt. Känslor kan påverka åsikter avsevärt. Exakt. Av denna anledning är det mer sannolikt att försvarsadvokater väljer rättegång framför ett åtal. Rätt. En rättegång gör att de kan lägga fram sin sak mer övertygande.
De kan berätta sin klients historia på ett sätt som resonerar med människor. Ja. Storytelling är ett kraftfullt verktyg i alla juridiska försvar. Har du någonsin sett ett rättssalsdrama som lyfter fram detta? Jag har sett några. De betonar verkligen kampen för rättvisa. Det är fascinerande hur strategi spelar en avgörande roll för rättsliga resultat. Lektion 8. 4 prestationer. Hej Anna, vad var en av dina största prestationer? Att genomföra ett maraton förra året var en stor prestation för mig. Det är imponerande. Hur förberedde du dig för det? Jag tränade i månader och ökade gradvis min distans varje vecka. Det låter intensivt. Stötte du på några utmaningar under träningen? Definitivt. Vissa dagar var tuffa, speciellt när jag var trött. Jag kan tänka mig. Vad motiverade dig att fortsätta? Jag påminde mig hela tiden om mållinjen och hur fantastiskt det skulle kännas. Det är ett bra tankesätt. Hur kände du när du passerade mållinjen? Det var otroligt. Jag kände en blandning av utmattning och upprymdhet. Jag slår vad om. Planerar du att springa ytterligare ett maraton i framtiden? Ja, jag vill förbättra min tid och kanske prova en annan kurs. Det låter som ett fantastiskt mål. Jag beundrar ditt engagemang. Lektion 9. Äventyr utomhus. Morgon Anna, jag funderade på att åka kajakpaddling på sjön i helgen. Det låter kul. Det finns många ställen att välja på, eller hur? Ja, jag hittade ett par ställen som hyr kajaker och har fantastisk utsikt. Perfekt. Låt oss göra en lista över vad vi behöver ta med. Bra idé. Vi borde packa mycket vatten och lite snacks. Definitivt. Och glöm inte solkräm och hattar för att skydda oss från solen. Rätt. Det är lätt att bli solbränd ute på vattnet. Vad sägs om att ta med en kamera för att fånga ögonblicken? Bra förslag. Vi vill minnas det vackra landskapet. Ja. Jag är exalterad över detta äventyr. Det kommer att bli en dag att minnas. Jag också. Låt oss slutföra våra planer senare idag. Lektion 10. Hantera datorproblem. Hej Anna, min bärbara dator fungerar inte som den ska. Nej då. Vad verkar vara problemet? Det går väldigt långsamt och fryser ibland. Det låter frustrerande. Vi kanske borde överväga att uppgradera. Det kan hjälpa. Tror du att jag behöver mer RAM? Ja, att lägga till mer RAM kan definitivt förbättra hastigheten. Jag kanske också behöver en ny hårddisk. Vad tycker du? En solid state-enhet skulle vara en bra uppgradering. De är mycket snabbare. Det låter som en solid plan. Vad ska jag leta efter dessa? Du kan kolla online eller i lokala elektronikbutiker. Det ska jag göra. Jag hoppas att det löser problemen. Det borde det. Att hålla din programvara uppdaterad är också viktigt.
Bra poäng. Jag ska se till att allt är uppdaterat. Lektion 11. Nattliga rutiner. Morgon Anna, jag har insett att jag mår bättre på natten. Verkligen. Jag vaknar upp och känner mig pigg på morgnarna. Jag håller helt med. Jag tycker att jag är mer produktiv sent på dagen. Det är intressant. Vad gör du under de timmarna? Jag brukar jobba med kreativa projekt eller läsa. Det är fantastiska nattaktiviteter. Jag gillar att varva ner med en film. Filmer är perfekta för avkoppling. Vilka genrer föredrar du? Jag älskar komedier. De lyfter alltid mitt humör. Komedier är bra. Jag lutar mig mot thrillers för spänning. Thrillers kan vara intensiva. Tittar du på dem ensam eller tillsammans med vänner? Jag föredrar att titta på dem med vänner för den delade spänningen. Lektion 12. Tala för rättvisa. Hej Anna, jag tror att det är viktigt att driva allmänhetens intresse med mod. Absolut. Att tala för större rättvisa och medkänsla är avgörande i vårt samhälle. Rätt. Det krävs mod för att stå upp för det som är rätt. Hur kan vi uppmuntra andra? Vi kan börja med att öka medvetenheten om viktiga frågor. Det är en bra idé. Sociala medier kan vara ett kraftfullt verktyg för att sprida budskap. Definitivt. Det gör att vi snabbt når en bredare publik. Och vi kan efterlysa ansvar från ledare och organisationer. Ja, ansvar är avgörande för framsteg. Hur tror du att vi kan inspirera till handling? Att dela personliga berättelser kan motivera andra att gå med i saken. Jag håller med. Personliga kontakter gör problem mer relaterbara. Låt oss arbeta med ett projekt för att lyfta fram några lokala samhällsutmaningar. Lektion 13. Rumsfaciliteter. Morgon Anna, har du kollat in rummet på det hotellet? Ja, de har alla nödvändiga bekvämligheter för en bekväm vistelse. Det är bra att höra. Vilken typ av bekvämligheter pratar vi om? De erbjuder gratis wifi, ett fitnesscenter och till och med en pool. Det låter perfekt. En pool är perfekt för att koppla av efter en lång dag. Exakt. Dessutom är gymmet bekvämt för att hålla sig aktiv. Vad sägs om matställena? Har de en restaurang? Ja, det finns en restaurang på plats med en mängd olika rätter. Det låter fantastiskt. Det är trevligt att ha matställen i närheten. Helt klart. Det gör den övergripande upplevelsen roligare. Låt oss boka ett rum där snart. Det verkar vara ett utmärkt val. Lektion 14. En resa till Japan. Hej Anna, jag åkte till Japan förra månaden. Det låter fantastiskt. Vad var höjdpunkten på din resa? Körsbärsblommorna var hisnande. Jag har aldrig sett något liknande dem. Wow! Det måste ha varit en vacker syn. Besökte du några tempel?
Ja, jag utforskade flera tempel i Kyoto. Arkitekturen var fascinerande. Jag har hört att Kyoto är rikt på kultur. Vad mer upplevde du? Jag provade traditionella japanska teceremonier. Det var så lugnande och elegant. Det låter härligt. Kollade du också på något lokalt kök? Definitivt. Jag njöt av sushi och ramen från lokala restauranger. Mums. Lärde du dig några japanska fraser när du var där? Jag plockade upp några, som i arigato är för tack. Det hjälpte lokalbefolkningen. Det är jättebra. Det är alltid trevligt att få kontakt med språket. Helt klart. Det gjorde upplevelsen ännu mer speciell. Lektion 15. Håll dig uppdaterad med nyheterna. Morgon Anna, har du hört några viktiga nyheter från hela världen på sistone? Ja, jag läste om några betydande utvecklingar inom global politik. Det är intressant. Vad händer? Det har varit mycket diskussion om klimatförändringspolitik. Rätt. Det är en så avgörande fråga. Vad sägs om nyheter från hela landet? Det har förekommit protester som förespråkar reformer av social rättvisa. Det är inspirerande att se människor mötas för förändring. Hur är det med lokala nyheter? Vår stad planerar en ny park för att främja samhällets välbefinnande. Det låter fantastiskt. Grönytor är så viktiga för stadsdelar. Absolut. Det är fantastiskt att se initiativ som gynnar samhället. Att hålla sig informerad hjälper oss att förstå vad som händer runt omkring oss. Lektion 16. Utforska nya stilar. Hej Anna, jag är inte säker på överdimensionerade kläder, men jag ska ge dem en chans också. Det är ett intressant perspektiv. Vad är det som gör dig tveksam? Jag har alltid föredragit anpassade stilar, men oversize ser mysigt ut. Det är det. Dessutom kan de vara ganska trendiga och bekväma. Sann. Jag har sett några outfits som ser bra ut med överdimensionerade plagg. Exakt. Allt handlar om hur du kombinerar dem med andra föremål. Har du några rekommendationer för styling av överdimensionerade kläder? Du kan bära dem med passformade jeans eller ett bälte för att skapa form. Det låter som en smart idé. Det måste jag prova. Och glöm inte tillbehör. De kan verkligen höja utseendet. Bra tips. Jag ska undersöka några alternativ i helgen. Lektion 17. Kulturturer. Morgon Anna, har du hört talas om de nya turerna vi erbjuder? Nej, det har jag inte. Vad är det för turer? Vi erbjuder turer till traditionella tempel, museer och lokala konstgallerier. Det låter fantastiskt. Jag älskar att utforska kulturella platser. Jag också. Varje plats har sin egen unika historia och skönhet. Absolut. Är turerna guidade? Ja, det är det. Guider delar fascinerande historier om varje plats. Det är jättebra. Det tillför så mycket till upplevelsen.
Dessutom är det en chans att träffa andra som uppskattar konst och kultur. Jag skulle gärna vara med på en av dessa turerna. När börjar det? De börjar nästa månad, så vi borde planera att åka tillsammans. Lektion 18. Modeval. Hej Anna, jag har funderat på att testa olika stilar på sistone. Det låter spännande. Vilka stilar funderar du på? Jag är inte säker än, det beror på mina preferenser. Jag kanske går för avslappnad eller något mer formellt. Båda kan vara bra. Varför inte prova båda och se vilken som passar dig bäst? Bra idé. Att blanda stilar kan skapa ett unikt utseende. Exakt. Accessoarer kan också ändra känslan i en outfit. Det är sant. Har du några favorittillbehör? Jag älskar statement-halsband. De kan verkligen lyfta en enkel outfit. Jag måste leta efter några. Hur är det med skor? Skor kan också göra stor skillnad. Sneakers för casual och klackar för formell. Jag gillar ljudet av det. Jag kommer att experimentera med olika kombinationer. Lektion 19. Föräldraresurser. Morgon Anna, jag hittade några bra föräldratips på nätet. Det är jättebra. Var hittade du dem? Jag hittade dem på en föräldrawebbplats som delar artiklar och råd. Det låter nyttigt. Vad har du fått för tips? Det kom förslag på att balansera arbete och familjeliv, vilket verkligen är användbart. Jag skulle absolut kunna ha några tips på det. Hur rekommenderar de att hantera tid? De föreslår att skapa ett schema som inkluderar familjetid. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att prioritera familjeaktiviteter. Absolut. De har också idéer för roliga pedagogiska aktiviteter för barn. Jag älskar det. Att hålla barnen engagerade är så viktigt. Jag delar hemsidan med dig. Den har mycket värdefull information. Lektion 20. Fånga en taxi. Hej Anna, är du redo att ge dig ut? Ja, det är jag. Låt oss hitta en taxi tillsammans. Bra idé. Hur begär vi en taxi här? Vi kan använda en app eller vifta ner den på gatan. Jag föredrar att använda appen. Det är vanligtvis snabbare och bekvämare. Bra val. Vilken app brukar du använda? Jag gillar att använda Ridenow. Det är användarvänligt och pålitligt. Det låter perfekt. Behöver du skapa ett konto? Ja, men det går snabbt att ställa in med bara några få detaljer. Fantastisk. Låt oss komma igång så att vi inte slösar tid. Rätt. Jag öppnar appen och anger vår destination. Stor. Jag kan kontrollera beräknad ankomsttid för taxin. Låter bra. Detta kommer att göra vår resa så mycket enklare. Lektion 21. Ekonomisk skillnad. Morgon Anna, jag har tänkt på den ekonomiska skillnaden i vårt land. Det är en viktig fråga.
Medan många av våra medborgare mår bra, tvivlar andra på löftet om framsteg. Exakt. Det är frustrerande att se en sådan klyfta mellan olika samhällen. Ja, och vissa människor känner sig lämnade trots den totala tillväxten. Vad tror du kan göras för att komma till rätta med detta? Vi behöver en mer inkluderande politik som stöder marginaliserade grupper. Definitivt. Utbildning och arbetsträningsprogram kan göra skillnad. Håller med. Att stärka individer är nyckeln till att minska klyftan. Det är avgörande att se till att alla har tillgång till möjligheter. Absolut. Vi bör förespråka förändring i lokalförvaltningen. Ja. Varje röst är viktig för att skapa ett rättvisare samhälle. Lektion 22. Analysera budgeten. Hej Anna, har du sett den senaste budgetrapporten? Ja, det har jag. Det är ganska detaljerat och organiserat. Jag blev imponerad av hur transparent den är. Har du lagt märke till avsnitten om utbildning? Absolut. De tilldelade ett betydande belopp till skolor och program. Det är fantastiskt att se. Utbildning är avgörande för framtida tillväxt. Definitivt. Jag gillade också hur de inkluderade finansiering för samhällsprojekt. Ja, samhällsengagemang är så viktigt. Vad tyckte du om hälsobudgeten? Jag tyckte det var rimligt, särskilt med fokus på mentalvård. Exakt. Stöd för psykisk hälsa förbises ofta i budgetdiskussioner. Det är på tiden att den får en uppmärksamhet den förtjänar. Hade du några funderingar kring rapporten? Jag märkte att vissa områden fortfarande verkar underfinansierade, som kollektivtrafik. Det är en bra poäng. Att förbättra transporterna skulle kunna gynna många medborgare. Helt klart. Sammantaget tycker jag att det är ett positivt steg framåt. Lektion 23. Att utforska konst. Morgon Anna, jag har funderat på min konst på sistone. Jag målar mest landskap och stilleben. Det låter vackert. Jag älskar lugnet i landskap. Hur är det med dig? Jag tycker om att fånga naturens skönhet, men jag vill också utforska abstrakt konst. Abstrakt konst kan vara så uttrycksfullt. Har du testat det än? Inte än, men jag är sugen på att experimentera med färger och former. Det är en bra idé. Allt handlar om att uttrycka känslor genom konst. Exakt. Jag tror att det skulle vara befriande att bryta sig loss från traditionella former. Absolut. Vad inspirerar dina landskap? Jag hämtar ofta inspiration från mina resor och lokala parker. Naturen är en så stor mussa. Jag skulle älska att se dina nya abstrakta verk. Jag kommer definitivt dela dem när jag börjar. Lektion 24. Marknadsföringsstrategier. Hej Anna, jag läste om hur effektiva marknadsföringsstrategier kan öka försäljningen och kundernas engagemang. Hej John, det är ett intressant ämne. Vilka strategier har du stött på? En strategi är att använda sociala medier för att marknadsföra produkter.
Det kan skapa buzz och locka nya kunder. Absolut. Influencers har en kraftfull räckvidd och deras rekommendationer kan göra stor skillnad. Har du sett några framgångsrika kampanjer nyligen? Ja, jag lade märke till ett skönhetsmärke som samarbetade med populära influencers. Deras försäljning sköt i höjden efter att kampanjen lanserades. Det är imponerande. Det visar hur smarta partnerskap kan öka synlighet och trovärdighet. Vad hittade du mer? En annan effektiv metod är att erbjuda tidsbegränsade kampanjer. Att skapa en känsla av brådska kan uppmuntra kunder att fatta snabba beslut. Definitivt. Människor känner sig ofta tvungna att agera när de tror att en möjlighet kan försvinna. Det är en smart taktik för att öka försäljningen. Rätt. Att engagera kunder via personliga e-postmeddelanden kan dessutom öka engagemanget. Att skräddarsy meddelanden efter individuella preferenser gör att de känner sig värdefulla. Jag håller helt med. Personalisering hjälper till att bygga en koppling mellan varumärket och kunden, vilket kan leda till lojalitet. Exakt. Allt handlar om att få kunder att känna sig viktiga. Dessutom kan lojalitetsprogram vara ett bra sätt att belöna återkommande kunder. Det är sant. Att erbjuda poäng eller rabatter för framtida köp uppmuntrar kunderna att fortsätta att komma tillbaka. Det är en win-win för båda sidor. Helt klart. Jag tror att en kombination av dessa strategier kan skapa en kraftfull marknadsföringsplan som inte bara ökar försäljningen utan också bygger en stark kundbas. Lektion 25. Betalningsalternativ. God morgon, Anna. Jag har funderat på hur flexibla betalningsalternativ kan påverka kundernas beslut. Vad sägs om delbetalningar? Hej John, det är en bra idé. Att erbjuda delbetalningar kan göra varor till högre priser mer tillgängliga för kunderna. Exakt. Det gör att kunderna kan budgetera sina inköp bättre, vilket gör det mer benägna att köpa. Vad tycker du om deadlines för dessa betalningar? Deadlines kan skapa en känsla av brådska, vilket kan uppmuntra kunder att binda sig tidigare. De måste dock vara rimliga för att undvika överväldigande köpare. Absolut. Att sätta tydliga och hanterbara deadlines är avgörande. Allt handlar om att hitta rätt balans mellan brådska och komfort. Jag håller med. Att tillhandahålla påminnelser kan också hjälpa kunder att hålla reda på sina betalningsscheman. Det visar att du bryr dig om deras erfarenheter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att hålla kommunikationen öppen kan öka kundnöjdheten och förtroendet för varumärket. Definitivt. Allt handlar om att göra inköpsprocessen så smidig och transparent som möjligt. Har du sett några varumärken framgångsrikt implementera detta? Ja, en möbelbutik jag känner erbjuder avbetalningsplaner med tydliga deadlines och påminnelser, och de har sett en betydande ökning av försäljningen. Det är fantastiskt. Det är ett bra exempel på hur förståelse av kundernas behov kan leda till bättre affärsresultat. Exakt. Jag tror att fler företag borde överväga flexibla betalningsalternativ för att locka ett bredare utbud av kunder.